Ja, Zecira Musovic, besviken, säger jag. Vad är det du tänker? Fan att vi inte får med oss någon poäng från den här matchen. Det är två riktigt bra lag som ställs mot varandra. Det är två bra lag som har mycket chanser åt sina håll. Men jag vet inte om det kan bli snöpliga nation och förlora i sista jäkla sekunden. Det var en match där... Det hände mycket, du fick stå i centrum en hel del, dels med många räddningar i andra men också det där första målet. Vill du berätta om det? Snöpligt första mål, riktigt, riktigt skitmål. Det är inte lätt, att stå i en sandlåda och försöka göra räddningar. Det blir en studs precis innan men självklart vill jag göra bättre i den situationen. Vad tänkte du, för jag såg att du hann se bollen långsamt liksom segla in i över. Jag hann se att... Precis när jag är på väg att göra min aktion så studsar den till och jag tänker, fan. Och hoppas att jag i alla fall skulle få den över ribban, men inte marginalerna på min sida idag, så är det ibland. Lina Hurtig går in och gör 2-2, så ut som att hon kanske ska rädda matchen. Och så kommer den här sena straffen. Du som står där nere, hur upplever du situationen? Jag vet inte, det är skitsvårt att säga så här i stundens hetta om det är straff eller inte. Jag tycker att det känns väldigt billigt, men samtidigt så måste jag någonstans lita på att domaren gör sitt jobb, att hon ser spelet. Men ja, jag ser fram emot att se om situationen även om man inte kan påverka ett enda dugg efter. Det här ställer ju till lite grann i resan fram mot OS. Hur ser du på den nu? Nej, vägen är lång. Alltså det är såklart att vi är extremt surt att inte få någon poäng med sig idag. Men samtidigt så vet vi att det är ett bra Spanien som vi möter. Det är bra spelare som vi möter. Det är inte självklart att få med sig poäng från en sån här match, även om jag tycker att vi skulle haft det. Men återigen, vägen är lång. Det är många matcher kvar att spela. Mycket kommer hända. Till sist då, vi såg er inför matchen gå ihop med de spanska spelarna och hålla upp en banderoll. Det stod "Our fight is the global fight". Kan du berätta om det? Det är såklart att det är jätteviktigt att stå ena. Det är frågor som är så här viktiga. Det är frågor som berör oss allihopa. Det handlar om grundläggande mänskliga rättigheter. Och någonstans är det en självklarhet för oss att kunna göra vad vi kan för att stötta och påverka utanför plan. Men när väl matchen är igång så är vi fotbollsspelare och då ska det spelas fotboll.